Mikael Alén, hur går tankarna så här efter matchen? Jag vet inte, tuff förlust. Första tycker jag inte viktigt kommer upp, sen vi jobbar oss in i andra, tredje jagar vi, men vi testar det smålagt för lite tycker jag. Vad skulle du då säga är avgörande till varför det blir förlust ikväll? Jag vet inte. Jag tycker de får slå på målet lite för mycket och de gör mål på det sättet. Och, ja, det visar att vi inte var där riktigt i början av matchen. Ja, jag vet inte. Försvarsmässig synpunkt då, vad säger du om det i matchen ikväll? Ja, vi visste att de skulle komma hårt. Vi var inte beredda på det från starten då. Sen spelade vi enklare i längre matchen gick. Så att, det har varit bättre, men det räckte inte. Och vad säger ni då i tredje perioden på bänken för att ändå hitta det här kvitteringsmålet som ni ändå jagar? Det är som vanligt, försöker jaga på varandra. Och, energin den är bra på slutet i och med att vi jagar. Så att, ja, vi gör så gott vi kan där. Vad tycker du om din egna insats ikväll? Jag vet inte, jag känner att jag inte riktigt hade allt med mig, så att jag försökte spela hårt och tacklas och vara rivig, men det får man göra vissa dagar.